Yes, då tar vi oss in i en första del som handlar om vad lag om anställningsskydd faktiskt reglerar. Och en sak som den såklart reglerar, det är det så kallade anställningsavtalet. Arbetsrätten innehåller ju väldigt mycket sån här avtalsrätt. Och här är då ett försök att på något sätt titta lite grann på vad det är för typ av avtal, hur det ingås, hur länge det gäller och så vidare. Först så ska vi konstatera vad parterna kallas, och det har jag redan varit inne på massa tillfällen i min introduktion här nyss. Men parterna är ju arbetstagare och arbetsgivare. Jag har med det lite grann här för att jag vill introducera förkortningarna som jag kommer använda ibland här framöver. Så arbetstagare kommer vi förkorta AT och arbetsgivare kommer vi förkorta AG. Det första vi ska konstatera, det är att det här inte är ett så kallat formalavtal, utan det här är ett avtal som kan ingås formlöst, alltså hur som helst. Så ett muntligt anställningsavtal är faktiskt lika bindande som ett skriftligt anställningsavtal. Däremot så känner ju ni till, om ni har lyssnat på mig prata om avtalsrätt tidigare, att även om det är så att vi får ingå avtal muntligt i Sverige i väldigt hög utsträckning, så kanske det inte alltid är att föredra, för att ja, det blir ju svårt att bevisa vad vi har avtalat. Så det blir första sån där lite, vad ska jag säga, praktiska tipset till er. Se till att alltid få ett anställningsavtal tidigt i anställningsprocessen så att du har koll på vilka villkor som gäller. Så att du har bra bevis på att du har ingått en anställning och under vilka villkor som den anställningen gäller då. Annars så är det som jag sa då, att om du träffar en arbetsgivare och den arbetsgivaren lovar dig en tjänst och du tackar ja, då har ni ingått ett avtal och du är då anställd med allt vad det innebär med skydd enligt den här lagen och så vidare. Så att rent juridiskt så gäller de här villkoren i den här lagen då, men det kan bli svårt att bevisa som sagt. Det finns dock ett krav på viss form av skriftlighet när det kommer till anställningsavtalet. Inte för att avtalet ska vara bindande, utan för att du har rätt att få information om anställningens villkor. Och det här finns i 6C-paragrafen. Vi kan väl, ska vi plocka fram den 6C-paragrafen. ABC. En arbetsgivare ska lämna skriftlig information till arbetstagaren om alla villkor som är av väsentlig betydelse för anställningsförhållandet. Och sen är det så att den här är hyfsat, tycker jag i alla fall, lätt att läsa och förstå. Så att de här punkterna behöver man ju inte lära sig utantill. Utan här lär er att det finns krav på skriftlighet, inte för att avtalet ska vara bindande, utan för att det ska finnas information till arbetstagaren vad som gäller. Och det finns i 6C-paragrafen. Det kan man ju lära sig. Och sen så helt enkelt, om ni ställs inför en situation där ni behöver använda den här informationen, så går ni till 6C och så läser ni innantill. Är det ett fiktivt case som vi jobbar med i skolan, så jämför ni helt enkelt caset med de olika punkterna här och ser om rätt information har funnits med eller inte. Är det ett verkligt problem du ställs inför, för dig eller för en kompis eller liknande, där ni funderar på om ni har fått rätt information. Så ja, gå hit och titta, 6C-paragrafen. Där var vi. Då ska vi se. Några exempel då på vad som står i 6C. Då behöver man inte lära sig de här utantill. Därför går jag ganska snabbt igenom dem nu. Utan man går till 6C och tittar där och jämför med det problem som man ställs inför. Men man ska veta vilken typ av anställningsform det är, och det här ska jag prata om alldeles strax. Är det en tillsvidareanställning eller en tidsbegränsad anställning? De två begreppen definieras alldeles strax här. Är det så, ja, man ska ju ha lön, och vilken lön ska man få? Hur hög ska den vara? När ska man jobba? Vilken arbetstid? Och så vidare. Som sagt var, så fanns det massa fler punkter då i 6C-paragrafen. Om det är så att man inte får den här informationen, så betyder det ingenting för själva avtalsbundenheten. Båda parterna är fortfarande bundna vid anställningsavtalet. Så att det har ingen konsekvens för det. Det får andra konsekvenser. Som arbetstagare kan man ju kräva detta. Och är det så att arbetsgivaren inte lever upp till
bestämmelser som finns i lagen så finns det då påföljder. Så vi kommer komma in på mot slutet av den här lektionsserien som man kan aktualisera. Men det viktigaste är ju som sagt att du har rätt, om jag pratar med dig i egenskap av en arbetstagare här, så har du rätt att kräva att få information skriftligt senast en månad efter att du påbörjat arbetet. Och kräv det. Om du inte har ett skriftligt avtal, vilket jag tycker att du ska kräva, så kräv åtminstone detta. Ja, då ska vi ta oss in på de här, och det här är en väldigt viktig del av lagen, de så kallade anställningsformerna. Att det finns olika anställningsformer, och det får väldigt stor betydelse för den här lagen faktiskt. Och då ska vi lära oss först att det finns ett begrepp som heter tillsvidareanställning, och det är, i folkmun kallas det ibland för fast anställning. Men tillsvidareanställning är ett bättre ord. Det ordet tillsvidare betyder ju att det startar nu, men det finns liksom ingen bortre tidsgräns. Ordet fast anställning tycker jag för tankarna till att det är något slags statiskt som inte går att förändra, och så är det ju inte. Vi kommer lära oss att det absolut går att förändra en tillsvidareanställning. Parterna kan ju säga upp avtalet, ja, efter vissa förutsättningar som regleras i den här lagen då, såklart. Men tillsvidareanställningen, det är det som börjar nu och som inte har en bortre tidsgräns. Som jag sa så måste den då sägas upp för att upphöra att gälla, och reglerna kring uppsägning och avsked, det är två sätt som man kan säga upp ett avtal på. De är viktiga och kanske lite snåriga, så de ska vi grotta ner oss i mycket sen, men det gör vi inte nu. Det som vi ska fundera eller fastna lite grann vid nu, det är att det här är huvudregeln vad gäller anställningsformer. Så har man inte avtalat om någon särskild anställningsform, då är det detta som gäller. Så som vi sa nyss då, så är anställningsavtal kan vara muntligt. Du ska kräva skriftligt såklart, men det kan vara muntligt. Så sitter jag i en anställningsintervju med arbetsgivaren, och arbetsgivaren tycker att det känns bra, så arbetsgivaren säger: du, jag tycker det känns bra, så att jag vill erbjuda dig tjänsten. Vad säger du? Så säger jag: ja tack, jag tycker också det låter bra, så att jag accepterar det. Då har vi ingått ett avtal, och eftersom vi då inte har diskuterat vilken anställningsform det är vi har ingått avtal om, då är det en tillsvidareanställning. Och det för mig som arbetstagare kommer vi märka är väldigt fördelaktigt. Det kan vara fördelaktigt för arbetsgivaren också såklart, men jag skulle säga att i huvudsak är det fördelaktigt för arbetstagaren. Och att detta är huvudregeln framgår av fjärde paragrafen. Vi kan väl titta lite snabbt på den också. Där, anställningsavtal gäller tills vidare. Där har vi liksom formuleringen som säger att detta är huvudregeln. Och sen, när vi då ändå är inne på det här, så kommer en formulering som ändå öppnar upp för undantag ifrån huvudregeln. Avtal om tidsbegränsade anställningar får dock träffas i de fall som anges i 5 och 6 paragraferna. Så då tänker jag att vi tar oss in och tittar lite grann på vad de här tidsbegränsade anställningarna kan vara för någonting. Då finns det någonting som i den gamla lagen fram till 2022 kallades för allmän visstidsanställning. Så har du hört det begreppet eller läser det begreppet i någon bok eller så ska man säga att det är det som nu kallas för särskild visstidsanställning. Exakt vad det här kommer få för konsekvenser för juridiken här, det får vi se, men det finns lite skrivningar i förarbetet om du är intresserad. Jag har faktiskt inte grottat ner mig jättemycket i skillnaden på de här två begreppen, men det finns skrivningar i förarbetet som man kan titta på om man är intresserad. Men nu kallas det för särskild visstidsanställning, så det är det begreppet vi ska lära oss nu. Ja, detta är en tidsbegränsad anställning som saknar specifik anledning till varför den är tidsbegränsad. Det är helt enkelt bara så att arbetsgivaren har behov av en extra person under en begränsad tid. Och då har man möjlighet att anställa någon under den begränsade tiden. Utan att behöva motivera på vilken anledning som det finns ett behov. Utan det är då fritt för arbetsgivaren att definiera det. Och är det en sån anställning som är tidsbegränsad, den startar nu, den slutar då, det definieras ingen särskild anledning till varför, då är det en särskild visstidsanställning.
Sen har vi det som kallas för vikariat, och det har ni alla hört det ordet, att man kan vikariera för någon, och det betyder precis just det. Det är en tidsbegränsad anställning, startar nu, slutar sen. Och den är istället för någon annan. Så här finns det alltså en särskild anledning till varför det utlyses en tidsbegränsad anställning. Jo, det är för att någon annan inte kan utföra sina arbetsuppgifter just nu. Sjukskrivning, föräldraledighet eller vad det nu kan vara. Tjänstledighet för att pröva annat jobb eller studera eller vad det kan vara. Och då är det så att en arbetstagare då går in och täcker upp för en annan. Då är det ett vikariat. Och här är det viktigt. Som arbetsgivare får man inte själv hitta på att det är ett vikariat, utan det måste faktiskt vara så att man faktiskt går in och vikarierar för någon annan. För det här har faktiskt betydelse, ska vi se, vad gäller när man omvandlar en tidsbegränsad anställning till en tillsvidareanställning. Men det tar vi om en liten stund. Säsongsarbete har ni säkert också hört talas om. Många har säkert tänkt tanken, och några av er kanske har gjort säsongsarbeten. Det kan vara att man jobbar i en glasskiosk på sommaren. Den är bara öppen på sommaren på stranden, för där finns det inga folk på vintern som vill köpa glass. Och då är det ju liksom så att glasskioskägaren vill ju inte ha massa anställda då på vintern, men däremot på sommaren. Och då blir man kan man bli säsongsarbetare. Man är anställd under en viss säsong. Vanligt också såklart i fjällen när man jobbar som säsongare, som, vad heter det, sån här liftvakt eller skidskolelärare eller någonting sånt. Ibland, ganska ofta så pratar jag före mitt presentationsmaterial, som ni kanske märker, det är lite störande. Jag ska försöka sluta. Det har jag redan sagt då. Och sen har vi det som kallas provanställning, har ni säkert också hört talas om. Och det här regleras då i 6 §, så att här har vi 5 § hela vägen här. Fast olika punkter då. Första stycket, olika punkter. I 6 § regleras provanställningen. Och en provanställning, det kan man få i högst 6 månader. Och det är så då att man måste särskilt avtala om det här. Så att om man inte har avtalat att man börjar anställningen med en provanställning, då är det inte det. Utan då är det ju som huvudregel en tillsvidare anställning direkt. Men om man särskilt avtalar om provanställning, så är det så att under de här första 6 månaderna så prövar man på relationen arbetstagare-arbetsgivare lite grann. Och så får man utvärdera och se, är det här någonting vi vill fortsätta med? Båda parterna kan då under den här perioden avsluta anställningsförhållandet. Däremot så är det så att man behöver då meddela motparten senast vid provanställningens slut. Alltså så att om provanställningen går ut imorgon, då behöver jag senast imorgon meddela min arbetsgivare, och arbetsgivaren måste meddela mig om vi tänker oss att den här arbetstagar-arbetsgivarrelationen ska ta slut. Annars så övergår det automatiskt då till en tillsvidare anställning. Vi tar och tittar lite grann på det, för jag blev faktiskt lite osäker nu om den här har ändrats, och jag har glömt att ändra det i mitt presentationsmaterial. Nej, precis, det står fortfarande 6 månader. Och här ser vi att den här paragrafen har ju inte ändrats då i och med lagändringen 2022. Utan den ändrades senast 1994. Det var de olika tidsbegränsade anställningarna, och vi har då konstaterat att det är den här tillsvidareanställningen som är det huvudregeln. Har man inte avtalat om något annat, då är det tillsvidareanställning man har. En viktig skyddsfaktor för arbetstagaren, det är att det finns en omvandlingsmekanism som gör att om du jobbar som tidsbegränsat anställd, så kommer du efter ett tag att få din anställning omvandlad till en tillsvidare anställning. Och som jag har hintat om, så är det ju bra för dig att du får en tillsvidare anställning. Det här kallas ibland för att man blir inlasad. LAS är ju förkortningen för lag om anställningsskydd, att bli inlasad, att lag om anställningsskyddsregler för tillsvidareanställda helt plötsligt börjar gälla för mig, för att jag har jobbat som tidsbegränsat anställd på ett sätt som gör att den omvandlas till en tillsvidareanställning. Och då ska vi nu gå igenom, det blir sista grejen vi gör vad gällande anställningsavtalet, ska vi titta på i vilka situationer omvandlas då en tidsbegränsad anställning till en tillsvidare anställning.
Om vi börjar med den särskilda visstidsanställningen så är det så att om man arbetar som särskilt visstidsanställd under en femårsperiod, en anställningstid som uppgår till ett år. Så om vi säger att här 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, under den perioden så arbetar en arbetstagare som allmän viss, nej förlåt, särskilt visstidsanställd, nu blir det jag som blandar upp de gamla begreppen, särskilt visstidsanställd, i en anställningstid som motsvarar ett års anställning, då blir det automatiskt en tillsvidare anställning. Så säg att jag, vi behöver inte ta fem år, alltså det måste ju inte gå fem år, utan det är under en maximal femårsperiod. Jag kan ju göra det här jobbet, det här arbetet på ett år. Så att 2020 så började jag jobba som särskilt visstidsanställd och jobbar hela 2020 som särskilt visstidsanställd. Då är jag efter det året inlasad. Alltså min anställningsform har då övergått från särskild visstidsanställning till en tillsvidareanställning. Så det måste ju inte gå fem år under vilken tid jag då har jobbat ett år. Utan när jag har kommit upp i ett års anställningstid, och här räknar man ju dagar då, anställningsdagar. När jag har kommit upp i ett års anställningstid, då övergår min anställning från en tidsbegränsad anställning till en tillsvidareanställning. Under förutsättning att den här ettårstiden, de här antalet dagar som behövs för att komma upp i ett år, inte är utspridda på en tid som är längre än fem år. Så vi räknar antalet dagar. När vi har kommit upp i ett år, då övergår anställningen till en tillsvidareanställning. Under förutsättning att antalet dagar som behövs för att komma upp i ett års anställning ryms inom den här femårsperioden. Så man får inte räkna antalet dagar och så får man upp det till ett års anställning på sju år. Då blir det inte en omvandling, utan det ska vara inom en femårsperiod. Men det behöver ju inte gå fem år, som jag har sagt då. Det kommer ett exempel här snart på det. Det kan också vara så att man arbetar som tidsbegränsat anställd delvis som särskilt visstidsanställd, men faktiskt också andra anställningsformer. Och så blir det lite grann att man kanske är lite särskilt visstidsanställd och sen är man lite vikarie och sen är man lite särskilt visstidsanställd igen och så vidare. Och då kan man också bli inlasad. Eller, alltså, då kan det också bli så att mina olika former av tidsbegränsade anställningar övergår till en tillsvidareanställning. Och det gäller också när man har kommit upp i ett års anställningstid. Men här finns det ingen femårsgräns. Utan här är det viktiga att anställningarna har följt på varandra, står det i lagen. Och det gör de om... det här blir lite så. Jag ska försöka förklara. Annars får jag väl kanske ta upp och rita lite. Jag får se. Det gör de om det inte går 6 månader mellan en anställning slutar och nästa börjar. Så här räknar vi inte antalet dagar under en femårsperiod, utan här räknar vi antalet dagar. Och sen så kanske vi gör ett litet uppehåll. Och det uppehållet får inte vara mer än 6 månader. För är det uppehållet mer än 6 månader, ja då börjar vi om och räkna från noll igen. Så har vi perioder som bara åtföljs, alltså där det är 3 månader, 2 månader mellan de olika tidsbegränsade anställningsformerna. Här kan det då vara vikariat eller särskild visstidsanställning och så. Men det måste vara en blandning. Det får inte bara vara vikariat till exempel, för då har vi andra regler som jag kommer till strax. Så har du lite vikariat och lite särskild visstidsanställning som du blandar om vartannat. Och mellan dina olika tidsbegränsade anställningar så går det aldrig mer än 6 månader. Då får du också räkna dagarna. Och när du har kommit upp i ett år, då blir du tillsvidareanställd. Ja, vi tar de här exemplen så ser vi om vi tycker att det räcker, annars så kanske jag ritar lite. Vi ser. Här har vi den första perioden, då har vi en femårsperiod som är den här tratten här. Och i den här femårsperioden, så, som inte behöver vara en femårsperiod, men max en femårsperiod, den kan alltså bara vara ett år eller två år, spelar ingen roll. Så pluttar vi ner lite olika
särskilda visstidsanställningar. Här har vi en särskild visstidsanställning på 2 månader, här har vi en på 2 månader, här har vi en på 9 månader. 9 plus 2 är 11, plus 2 är ju då 13. Och 13 är mer än 12. Och då har vi en anställningstid som har uppgått till mer än 1 år. Och här kommer vi alltså ha, i andra änden av den här tratten, så kommer det ut en tillsvidare anställning. Bra för arbetstagaren att ha blivit tillsvidare anställd. Vi tar den här också då. Då har vi inte en 5-årsperiod här, utan vi har bara en tratt som samlar in massa olika former, tidsbegränsade anställningsformer, där det inte går mer än 6 månader mellan att den ena slutar till dess att nästa börjar. Och då har vi till exempel 5 månader särskild visstid, 2 månader vikariat och 6 månaders säsongsanställning. Och i andra änden av den här då, under förutsättning att det inte går mer än 6 månader mellan de här olika anställningarna, så får vi också ut en tillsvidareanställning i andra änden. Ja, jag ska pausa lite grann så ska jag fundera på om jag ska rita lite, annars så kör jag vidare. Då ska vi se, spelar jag in här nu eller? Vad dumt det blev. Vänta här, lite. Ja, det gjorde jag ju. Jag har ett nytt inspelningsprogram. Ja, jag ritade. Det blir sådär när jag ritar, har jag insett. Men jag ska försöka förklara lite grann här då. Här har vi då den här första. Jag kanske ska ta tillbaks presentationsmaterialet. Och så har vi här, det jag ska visa med min första fina teckning här nu. Det är den här första delen där vi har särskilda visstidsanställningar som vi liksom staplar på varandra under en 5-årsperiod. Och då att det kommer ut en tillsvidareanställning i andra änden. Här har vi en tidsaxel, en tidslinje där vi har 0 och sen så har vi 5 år, maximalt 5 år här. Och de här röda strecken då, det ska vara särskilda visstidsanställningar under den här perioden. Och så säger vi här att för enkelhetens skull så kanske vi säger att det här är 1 år. Och det här, nej förlåt, det här är 6 månader och den här är lite längre ser det ut som, så den är, säger vi, 7 månader. Och då, om vi plussar den på den, så får vi ju mer än 1 års anställningstid. Och eftersom det är under en period som max uppgår till 5 år, ja, det här är ju inte ens gått, ja, men det har väl gått 2,5 år ungefär här då på den här tidsaxeln. Den är inte skalenlig, som ni märker. Då har vi, jag menar, en bit in här då, när den här går över från, liksom tickar över tiden för att ha gått ett helt år, då får vi ut en tillsvidareanställning i andra änden. Sen har vi ett annat exempel här då, där vi under samma, också en 5-årsperiod, har haft lite kortare sådana här särskilda visstidsanställningar. Men tillsammans, om vi plussar ihop de här, så blir det då också mer än 1 års anställningstid. Under en period som max uppgår till 5 år, och då får vi ut en tillsvidareanställning. Vi tar den här då, där vi staplar olika former av tidsbegränsade anställningar på varandra. Då scrollar vi ner här. Nu ska vi se om jag lyckas med det här då. Då har vi en period här som inte, här står det inte max 5 år. Här finns ingen sån definition, utan här är det viktiga det här. Glappet mellan anställningarna får inte vara mer än 6 månader. Om det här glappet uppgår till mer än 6 månader, ja, då börjar vi om med en ny sån här tidslinje och börjar räkna från 0. Så här kanske vi har både liksom några av de här strecken kanske särskild visstidsanställning och någon kanske är vikariat eller så. Man har blandat lite olika former. Och då är det inte den här 5-årsperioden som är det viktiga att få upp sitt 1-åriga arbetstid inom. Utan det viktiga är då att det inte går mer än 6 månader mellan ena anställningens slut och nästa anställningsbörjan. Ja, ni kanske tyckte att det var hur onödigt som helst att jag ritade, för ni fattade innan. Och några kanske tänker, det var hur onödigt som helst, för jag fattar fortfarande inte. Vi släpper det och går vidare. Det här är 2 sätt som en tidsbegränsad anställning kan gå över till en tillsvidareanställning. Det finns ett sätt till, och det är när man då bara jobbar som vikarie. Då gäller det 2 års sammanlagd anställning under en 5-årsperiod. Så hade vi då ritat en ny sån här tidslinje, så hade vi en 5-årsperiod, så hade vi behövt få upp de där
röda strecken där under till sammanlagt 2 år istället för, som för de andra, 1 år under en 5-årsperiod. Och det skulle kunna se ut så här då om vi har trattliknelsen istället för mina egenhändigt ritade linjer, så skulle vi kunna säga att här har vi en 5-årsperiod och så pluttar vi in lite olika vikariat. Och när de uppgår till då minst 2 års anställningstid, ja då får vi ut en tillsvidareanställning i andra änden. Det var anställningsavtalet, hur vi ingår avtalet och hur länge avtalet gäller. Och vi kanske slutar med att konstatera att huvudregeln är tillsvidareanställning. De här tidsbegränsade anställningarna ska ses som undantag och det är därför det också finns omvandlingsregler som gör att de efter en tid omvandlas till tillsvidareanställningar.